Han kom du före oss? Fan vad du ska strula ju. Du ska strula. Ja, han strular väl inte. Fungerande kvarnen på Åland. De brukar köra den till skördefästet. Vilka häftiga däck du har på den här då. Ja. Det är nästan som inte får plats under skärmen. Precis. De här ska bort, det ska lite smalare hit. Det ska det, okej. Det är egentligen lite för breda. Ja. Efter reglementet så får man inte ha så där breda. Och 710 är det bredaste. Får man dubbla då? Nej. Det beror på hur man bestämmer det. Men det körs nog inte just med dubbla. Nej, okej. Men det är ju ett syfte med att ha breda däck till bli bärighet. Ja, då får du bättre grepp. Ja. Det är också. De brukar ha två smalare bredvid varandra. Då får du ju... Ja, precis. Exakt. Ja. Då 29 juli ska vi köra. Okej. Då ska vi ha tävling här på banan där Lämland med Sinsboda. Då kommer det traktor, lite ekipage från Sverige hit då. Ja. Är det traktorpulling då? Jo.
Sen är de 10 bara.